Shalom shalom ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመይጸንያኩም Shalom gus församling gus frid vare med er. ሎም ድማ ከም ሁሉ ጊዜ ንጎልሆን መጸኩም ምስ አገልጋላ ሐውና ሲም ዝበለጸ ቃል ንድበለጸ መዓልት ድበል ካብ ናይ ሲአርቲ ስቱዲዮ ድፍኖ ፕሮግራም ናይ Och idag har vi kommit med vårt dagliga ord. Det bästa ordet för den bästa dagen från CRG Studio är Broder Saladin Wassem. ሎም ድማ ነዚ መዓልት ዝኾነ ህይወት ቃል ከመካፈሊና Och idag ska vi få ta del av det levande ordet för den här dagen. ሎም ነካፈሎ ቃል ጊኖስኮ ተብልሽ Och dagens ord är ginosko. እዛ መጽሐፍ እዚኣ ቢድኩም ደላ Den här boken som ni har i handen. ገለገለ ነገራት ጌጋ ተጻሒፎም አለው Det finns vissa som har blivit felskriven. ስናይ ቀሪቱ Så vi ber om ursäkt för det. ስለዚህ በዛ አነዝበኩም መግላጽ ጌርኩም ረእዋ በዛ ጽሕፍት ደላ ጌርኩም አይተኺዱ Så se den här dagens text från det jag kommer tala om istället för att läsa den. ምክንያቱ ኣብ አገዳሲት ዝኾነት ፖይንት ታጌጋ ስለደላይ Det fast det finns en viktig punkt där som inte är korrekt. ኦኬ መጽሐፍ ቅዱስ ኤፌሶን ምዕራፍ 3:19 Så låt oss gå till Efesierbrevet kapitel 3 vers 19. እሞ ነታ ንፍልጠት ሓለፍ እትብላ ፍቅሪ ክርስቶስ ክትፈልጥዋ ክሳዕ ኩሉ መልአት አምላኽ ምእንቲ ክትመልኡ እጽልያለሁ Det står och lära känna Kristi kärlek som går långt bortom all kunskap, så ska ni bli helt uppfyllda av Guds fullhet. ኣብዚ ጽሑፍ እዚ ክልተ ዓይነት ፍልጠት ተቐሚጡሎ I den här versen så finns det två olika sorters kunskap. መጀመርታ ንፍልጠት ይሉሎ Den första säger han till kunskap. ካልኣይ ድማ ሓለፍ እትብላ ፍቅሪ ክርስቶስ ክትፈልጥዋ ኸይሉሎ Och sen finns det den här att lära. ይሲ ሓለፍ እትብላ ፍቅሪ ክርስቶስ ክትፈልጥዋ ንፍልጠት ሓለፍ እትብላ ፍቅሪ ክርስቶስ ክትፈልጥዋ Och den andra är att lära känna Kristi kropp som går långt bortom. ስለዚ ሓደ ፍልጠት ተቐሚጡሎ ካልኣይ ድማ ካብ ዝፍልጠት እዚ ዝሓለፈ ካልእ ፍልጠት ከም ዘሎ ኸቐሚጡሎም ኣሎ Så det finns en viss kunskap, sen finns det en annan kunskap som går bortom det. ስለዚ እቲ ፍልጠት ኢሉ መጀመርታ ኣቐሚጥዎ ዘሎ Så den första som det står lära känna den här. ጊኖስስ እዩ ዝብል Det står ginoskus. ጊኖስስ Ginosis. ኣብዛ ናይ ኣብ መጽሓፍና ጊኖስኮ ኢላ ተጻሒፋላ ጌጋ እያ ጊኖስስ እያ ትብል Så på det riktiga ordet är ginosus, det är inte ginosko. ኦኬ እቲ ካልኣይ ካብ ዝፍልጠት ዝሕልፍ ዝበለ ፍልጠት ግን ጊኖስኮ ይበሃል Och det som kunskapen som är bortom det här, som är lite längre där kunskapen, det kallas ginoskos. ስለዚ ንናይ እግዚአብሔር ፍቅሪ በዚ ጊኖስስ ክንፈልጦ ይንኽእልን ኢና ብጊኖስኮ ኢና ክንፈልጦ ንኽእል Så att förstå Guds kärlek, vi kan inte göra det genom ginosus. Vi behöver ginoskos för det. ንናይ እግዚአብሔር ፍቅሪ ንናይ ክርስቶስ ፍቅሪ አንደርስታንድ ክንገብሮ መታ För att kunna förstå Kristi kärlek i våra liv. ኦኬ እዚ ጊኖስስ ኢልዎ ዘሎ እዚ ሳይንሳዊ ፍልጠት ኣብ ትምህርቲ ተዓበቶ ፍልጠት ትእክቦ ፍልጠት አእምሮዊ ፍልጠት ማለት እዩ Det här ginosus kunskap, det är något som du kan hämta i skolan från science och olika nivåer som du kan lära dig det här. እዚ ጊኖስኮ ዝበሃል ፍልጠት ግን Men det här ginoskos kunskap, ብምግላጽ ናይ መንፈስ ቅዱስ ዝመጽእ ፍልጠት እዩ det är kunskap som kommer från uppenbarelse från Guds ande. revelational knowledge Det är när du får uppenbarelse om ordet. በዚ ፍልጠት እዚ ኢኻ ናይ መንግስቲ አምላኽ አሰራርሓ ክትረኽቦ ትጀምር Och det är genom det här kunskap du börjar förstå himmelrikets verk. በዚ ፍልጠት እዚ ኢኻ ንፍቅሪ ክርስቶስ ብርሃን ክትረኽቦ ትጀምር Och det är genom den här kunskapen du börjar uppleva Kristi kärlek. እዚ ፍልጠት እዚ ካብቲ ዲግሪ ድፃንካሉ ፍልጠት ዝሓለፈን ዝለዓለን ፍልጠት እዩ Och den här sortens kunskap, de går utöver allt det kunskap, det examen du har i det världsliga. that's why ዩኒቨርሲቲ ካወዲኦም ዲግሪታት ቋጽዒኖም ንናይ ጎይታ ነገር ግን ፍጹም ድንዙዛት ኣለዉ Det är därför det finns många som har höga master och universitetsdegree, men de har noll kunskap när det gäller till Gud. ንናይ ክርስቶስ ሓቂ በፍጹም ዘይርድኡ ሰባት ኣለዉ Det finns vissa som förstår noll Guds ord, Guds vishet. ይሲ እቲ ጊኖስስ ዝበሃል ኣኪቦሞ ዘለዉ ፍልጠት ነዚ ናይ ክራይስት ነገር ክርድእዎ ኮምፕሬሄንድ ክገብሮ ክጭብጥዎ ኣይኽእሉምን Och det är för att det här Ginosus ordet, kunskap de har bär inom sig, det kan inte få dem att förstå Guds och Kristus kärlek och hans vishet. እንታይ ዳ የድልዮም ጊኖስኮ Vad behöver de då? De behöver ginosko. በመንፈስ ቅዱስ ዝወሃበካ ሬቨሌሽን በመንፈስ ቅዱስ ዝመጽእ ምግላጽ De behöver uppenbarelse som kommer genom den heliga ande, uppenbarelse som visar dem vem Kristus är. ሪኢኹም ንናይ ጎይታ ነገር ንርድኦ ነስተውዕሎ በእምሮና ኣይኮነን Så
Att förstå Guds verk och vem Gud är, det är inte genom vårt sinne vi gör det. ማለት በእምራው ፍልጠት አይኮነን Det är inte genom vår sinnes förståelse vi gör det. በናይ መንፈስ ቅዱስ ፍልጠት እዩ Det är genom den heliga andes kunskap vi gör det. በናይ መንፈስ ቅዱስ ምግላጽ እዩ Det är genom den heliga andes uppenbarelse. እዚ ፍልጠት እዚ ነብስ ወከፍ ክርስቲያን ክህልዎ ኣለዎ Det här kunskap behöver varenda en kristen ha. ስለ ናይ መንግስቲ አምላኽ ምስጢራት ብርሃን ድበካ እዚ ፍልጠት እዚ እዩ Det som ger dig kunskap om Guds rikes hemligheter och verk, det är det här kunskapet. ሪኹም እዚ ላይት እዚ እንድሕር ረኺብካ ኢኻ ቀፂልካ ኣብኡ ንኽትመላለስ ዓቕሚ ትረክብ Det är när du får tag på det här ljuset du får styrkan att kunna vandra i det livet. ስለ ናይ ክርስቶስ ፍቕሪ ናታ ጊኖስኮ ክህልወኩም ኣለዎ Ni behöver ha gnosko kunskap för att förstå Kristi kärlek. ዳስ ዋይ ክርስቲያን ንክርስቲያናት እኳ ስለ ፍቕሪ ኣምላኽ ዘለና ርድኢት ብሂወትና ይፈላለዩ Och det är därför även det skiljer sig mellan kristna till kristna vilken kärlek de har till varandra av det kunskap. ምክንያቱ እዚ ፍልጠት እዚ ፈላለየና Och det är för att det här kunskapen skiljer oss. እዚ ፍልጠት እዚ ኢምፖርታንት እዩ Det här kunskap är väldigt viktigt. እዚ ፍልጠት እዚ ብዩኒቨርሲቲ ኮንኩም እንተምፅዎ Det här kunskap kommer ni inte kunna hämta genom universitet. Nej. እዚ ልዕሊ ዩኒቨርሲቲ እዩ Det här är över universitet. ሆሊ ስፒሪት ዝበካ ላይት እዩ Det här är det ljuset som du får av den heliga anden. ተመስገን ኣምላኽ ሆሊ ስፒሪት ኣባና ዘሎ Prisad vare du Herre som du har gett oss den heliga anden. ምክንያቱ ባይብል ክንከፍቶ ከለና ላይት ይመጽእ ናባና Och det är därför när vi öppnar Bibeln ljuset kommer in till våra liv. ምግላጽ ይመጽእ ኣብ ውሽጥና Och vi börjar få uppenbarelse. ካልኦት በእምሮኦም ከምጽዎ ዘይክእሉ ነገር መንፈስ ቅዱስ ግን ብምግላጽ ቃሉ ይመና Så det folk inte kan hämta genom deras vanliga sinne, det får vi genom den heliga andes በዚ uppenbarelse. መገድ ድማ ንፍቕሪ ክርስቶስ መንፈስና ጽቡቅ ጌሩ ይርዶ Och på det här sättet förstår vår ande Kristus kärlek för våra liv. ኢየሱስ ንዘለዓለም ጎይታ እዩ Jesus är för alltid Herren. ስለዚ ጊኖስኮ ንኹልኹም የድልየኩም እዩ Så ni behöver alla Gnoskus kunskapen. ረቨሌሽናል Och det är uppenbarelsens kunskap. ሻሎም Guds frid.